God morgon! Säg god morgon. Nej, vi säger inte god morgon på den här kanalen, va? Vi ska sitta borta och säga god morgon nu då. God morgon. Vi är tillbaka på gamingkanalen. Vi är sämre än aldrig förr. Vi ska se om vi kan lösa en vinst trio i Verdansk. Det här har vi längtat efter. Säsongen är tillbaka. Okej, vem tar första beslutet? Jag har redan taggat prisen. Prisen? Ja, jag har redan taggat prisen. Ska vi köra prisen igång? Ja, vi kör prisen. Vem tar helikopter? Du, alltså vänta, vi har gjort ett klipp på 6 månader och vi börjar med prisen. Supply that chopper. Ja, då. Han anför på helikoptern. Jag kommer. Vi är tillbaka! Ja. Bra, Lukas. Jag funderar på att ta honom alltså. Ska jag pusha på honom? Ja, men jag kan... Han är där. Han går upp där nu. Han är här i tornet. Jag hoppar in. Här kommer han. Ja, han är död. Ja, men vad fan. Det var ju en relativt bra start. Vi... Ja, det är ju bara att loota loss lite då. Okej. Nu kör vi direkt här. Ska vi ta något mer eller ska vi ta avbox? Har ni plattor? Vi har inte råd med det. Vi har bara 3000 ju. Ja, jag har. Oj, de köpte in jävligt nära. Är de här? Där borta. Att jag ska bara kika. Nej, de är här! De är bakom oss, Jonas! Nej! Jonas, jag kommer in! Ni som kom! Jag kommer in, brorsan! Åh, jävlar! Ja! Nej, jag kommer! Jag kommer! Nej! Nej! Jag kastar en sten i huvudet bara. Nej, jag missar. Det är vänster i mitten, Kommer fram. Du fick mig och det förtjänar du. All cred till dig, Roshan. All cred till dig, du förtjänar en vinst. Ja, jag blev stöldeskjuten där också. Jag kör ett nytt game som tre bröder. Fes du nu, Jonas? Nej, det var Kalle. Det var jag. Satan vad det luktar här borta. Ja, jag är lite dålig i magen efter den där hamburgaren vi käkar. Vad tycker ni? Ska vi köra den där borta? Ska vi hålla oss lite undan? Helikoptern? Nej, jag tänker den. Ja, men det kan vi göra. Vi laddar på taget där och så slåss vi. Även om det är oss själva vi slåss mot så slåss vi. Bara så att vi är på säkra sidan. Nu kör vi! Taket då! Ja, taket! Okej, rätt in då. Rätt in. Jag är på taket. Han också då. En downar, kom! Två downare. Wow! Jag slog ihjäl två. Slår du ihjäl dem? Jag slog dem i huvudet båda två. Alltså jag vände mig om och fick två skott i huvudet. Det var snyggast jag gjort i hela mitt liv. Det kommer lastbilar. Jag tar dem i pistolen. Man har fått så jävla självförtroende bara för man hade en person med pistolen. Ja, jag slår ihjäl han. Markera, jag slår ihjäl han. Nej! Va? Lastbilen, jag måste in. Ja, den jävla grisen åker inte jaga oss med lastbil. Ha? Han. Ja, då kör vi. De köpte in där borta. Vi hinner också. Ja. Helvete, vi tog en trio det första vi gjorde. Det är lite så vi jobbar. Ja, de är här. De krigar mot andra, va? De är här bakom bajen. De är här, kom. Ja, jag ser han. Bra, gas. Så ja! Helvete! Vilket jävla pådrag! Åker som fan där borta. Nej, men du kan... Han går på loadout! Här blev vi. Där. Kör! Försiktiga! Kom igen, Jonas! Bra! Håll ihop nu! Kom upp igen! Jag backar bakåt. Kom upp igen! En får täcka då. Hur? Där. Hur? Jonas! Akta bil! Fy fan! Åh, Jonas, jag ligger safe här. Du kan resa mig. Nej, här kommer för er. Han är här. Nej. Han går din vänster. Han står bakom skåporna. Han står fram och campar. Han står kvar. Han tittar mot dig. Nej, jag kan inte spela med burst. Jag kan inte spela med något vapen, men vad fan vad dåligt. Bra, Lukas. Ja, Lukas är tillbaka. Du får ta in oss igen, Lukas. Nej. Åh, herrejävlar. Fly me to the moon. Let me up in your ass. I'm gonna fly me to the moon, okay baby. I don't have the all time in the world, let's go in. Fly me to the moon. Ska vi köra tåget en gång? Tåget? Så kör vi alla recon så kommer det här, då kommer vi få slutcirkeln. Kan vi göra? Fly me to the train, gonna masturbate. Åh helvete. Åh helvete. Kör jag se vad direkt jag drar. Hej! Jag slog igen mig! Vad gör du? Bra! Kom igen, gubbar! Döda dem! Jag hoppar av då, Lukas. Du kan resa mig här, annars dör jag. Yeah. Lukas! Yeah. Lukas! Någon är downad. De trodde jag att jag skulle ha trus. Jag glömde fan av att jag var noob, så jag kan inte skjuta utan att sikta. De är här, Kalle! Vad fan har jag sagt nu?
bakom. Vi får flera pers, vänta. Jag är en platta. Han reggar. Kör på! Kör, du är i bilen. Jag kan springa över och dör, ja. Nej, det gick inte bra. Nej, jag sticker. Nej! Ta en Kalle! Kom då. Roundkicka. Skämtar du? Hur kan han dö? Ja, det var mycket i huvudet där. Vad fan är det? Bra! Fan. Jag hatar det jävla fitbet! Åh, förlåt. Hämta mig. Nej, det är lugnt. Dö, jag ska komma tillbaka ändå. Ja, jag vet. De är där, Kalle. Ja, de är nära. Ja. Kom då, era jävla grisar. Nej. Nej! Ja, hur kan jag missa honom? Det där var så jävla bra gjort av mig, alltså. Niklas, ta en repris på min snipe där. Bara så att man får se lite hur man jobbar. Nej! Fly me to the moon. I'm gonna fly you to the moon. 17! Välkomna tillbaka, grabbar! Ja! Ägda! Nej! Ja! Ska vi inte köra uppe vid... Låt mig vara, vad har jag gjort? Här kommer helikopter! De är ju på väg hit, va? Du, vad fan är det? Det är jag som kommer in i huset nu. Vad i helvete! Vi fattar inte att det här är ett krigsspel. Jag vill också kasta en granat mot dig. Hur gör man inte? Har ni hakbit? Vart är de då? Ta skräver, de kommer bakifrån. Nej. Bakifrån. Kommer det helvete, de är för fan precis i röven på dig! Håll upp, kom ner! Längs ner var det så. Ska vi hålla här då? Nej, jag har alltså ingenting på heartbeat. Är det det? Mm. De har ghost då, eller? Jag hör dem här! De är här, kom! Jag kan ska stanna så tar vi... Nej, det är han! Han är skadad. Ska kasta en stans så tar vi han. Vi kör, kom igen! Nu! Ja. Nej, höger! Det där gick ju sist så där. Nej, du behöver han! Inga plattor där. Alltså, kör så länge att jag var en meter utanför dörren. Vad stod de där då? Och hur många? Ja, de gömde sig allihopa. Nej, hur många som helst, var två. Vi gömmer oss där nere, går upp och bara... Nu! Ut! Det är alla ut! Vraff! Tre olika håll! Tänk dig oss i militären. Och du, innan vi ska ut så är vi alltid såhär. Exakt! Jävlar, vi skyddar här med. Du, jag hör dem inte. Vi går upp. Nej! Ut! Alltså, vi skulle gått på downtown förra gången, så det gör vi nu istället. Det är inga där. Vi tar recon, ser vad sista är. Skaffa en jävla high ground, hamnar sista cirkeln, vinner skiten. De är där i den byggnaden. Ja, där bakom dig! Åh, jävlar vad dåligt! Woho! Vad fan var han? Check your fire, Bendeco. En är nere där uppe. Ja. Då hjälper vi Jonas. Han kommer mot mig, han kan göra precis som mig nu. Ja. Ja, en död här. En död. Till här. Jag kommer. Det är granat, här! Så! Semtex! Yes! Fan vad bra! Jag tar Semtex på! Nej! Vad fan! Vad fan? Han satt där hela tiden! Jo! Men han är bakom vänster där. Vad är du? Mitten! Bakom den stod i sin pelare där. Vänsterpelaren. Han går över höger. Min höger eller hans höger? Där! Din höger. Lätt! Hur kan han ta mig? Jag skjuter honom! Alltså, jag måste ju vara snabbare där. 47? 47 plats. Det är ju fan det är inte sämst. Come on now, motherfucker, I'm gonna make it this. I'm gonna make this one count for the public. Hämta mig! Jag dödar dig! Kom. Ut! Vi är alltså taggade, vi är alltid bra på sånt. Yeah, watch out! What if you had? Vi kommer till plats 47, tre games i rad. What if you had one chance to live, you motherfucking dick shit? What if you had one chance? Lukas, hämtar du den orange så hämtar jag den gröna.
Jag försöker ta dem. Gött av två. Helikoptern tänker. Går jag själv på skäven nu? Jajamän. Det kommer vara fler på väg dit. Okej, okay, jag drar också dit. Ja, nu kommer jag ha råd. Helvete vad bra start. Kom igen nu. Haha, let's come on. Vilken jävla start. Han är där nere. Oj. Akta. Downa. Snyggt. Har vi precis sen? Var? Nej, jag dyker. Var? Där springer den där borta. På dem. Vilket hus? Det är folk överallt, det är folk överallt. Upp på tornet igen. Det är folk överallt. Det är flera lag för fan. You left me hanging, bro. Han är live-markerad. Han kommer höger, Kalle. Nej. Ja, jo, det kommer jag. Han sprang över dit. Bra! Snygg! Vi sköt samtidigt med det även, tror jag. Bra. Ja, det är folk hårt vid. Här, 50 meter. Ja, jag behöver följa det. Eller dörren. Dörren uppe. Ja, snygg. Fan, vad snygg. Ja, hårt vid 40 meter höger. Jag körde en silence nu. Vänster, 40 meter. Här. Mover spotted. Ja, han är här. Jag får inte framma. Nej, han är inte här. Det är två pers. Där är han. Bra, en downad. Vänta, han står på nästa. Ja, han är inne. Vill du köra in allihopa? Han är själv, nu kör vi. Vad fick du honom, Kalle? Ja, bra, fick jag. Bra. Vi kör bort. Nej, det var teamfight. Snyggt, gubbar! Ingenting på... Fan, vad bra. Bra spelat. Ja, det kommer en bil. Wow. Jag vill ladda där. Oj. Han är breakad. Han ligger där bakom, ska vi ta han? Jag vet inte om han är downad. Där är han. Vi kör, han är själv. Vi kör. Nej, det är inte. Oj, de skjuter på oss. Från ett annat håll. Här, han är breakad. Han är breakad bakom muren. Bakom muren på vänstsidan. Ja, men det är fler lag. Vi lyckas. Nu fick jag lyckas, va? Fan också, vad dåligt. Det är fler. Ja, för fan, det finns ju där borta. Vi springer inte ändå. Nej, jag sköt mig i huvudet. Kul. Nej, ja. Snyggt, fan vad bra gubbar. Tack. Bra, nu har vi en taktik. Nu tar vi skogen upp höger. Ja. Det är jättebra. Folk. Var? Ping. Kom igen, har vi. Fan vad man missar alltså. Oj, akta. Det är fler. Nej, jag var ifrån. Jag orkar inte. Ja, jag flyper under. Där står de. Lukas, jag ligger bakom berget. Jag är safe. Vänta. Var är de? De stod i bunken. Eller inloppet i bunken. Var ska vi flytta oss, Lukas? Vi kommer gasen. Vänster, va? Ja. Ta skydd bakom stenarna, bara. Aha, du måste blinka upp mot dem nu. Ja. Vad sa du? De är upp till höger, de är mot bunken. Ja, ah, de sätter mig. Jag är körd. Ja, ah, kuk! Varför hamnar vi så jävla öppet där? Vad fan, kunde jag inte få upp min jävla fan? Han är mitten, din höger nu. Fan, jag är så jävla dålig, det är helt sanslöst. Vi står där uppe, det är inte mycket jävla. Bra, Lukas! Fan, vad snyggt. Åh, jag är så jävla död. Nej, den är på taket. Ah. Ja, bil är jag. Den kan du ställa bredvid ju. Var? Va? Kolla på den killcamen. Ja, det ser det här ut. Kolla. Ja, man såg det rejält där. Ja, vi hade något på gång där i alla fall. Vad fan kör vi nu då? Boneyard är ju väldigt bra loot. Ja, jävlar. Han går på den också. Kom igen, vi kör. Här kommer den till. Det är några stycken. Ja, de är breakade. Kör. Bra gubbar. Bra, ta Lukas. Så ja, boom! Snyggt! Nej, jag tog mig. Nej. Han också. Vi kommer råd med dig, Lex. Och det kan också att det är gud. Så ja, fan vad gött gubbar. Så ja, bra start. Alltså, jag tycker vi råtar in i cirkeln. Alltså, det jävla tornet, flygtornet, ska vi ta det? Lite tråkigt kanske, men... Flygtornet? Ja. Ja, men det funkar. Det är gubbar där. Ja, där är jag. Hoppa in i fönstret, helvete. Ska vi åka vidare eller stanna här? Nej, hoppa in så kör vi direkt hit. Ja. Är fönstret? Ja, han är downad. Akta. Vad fan? Nej, jag fastnar här. 24 meter. Ja, jag tror han är på det taket.
Har vi långt är det dit? Nej, han är fan. Nej, han är för fan här uppe. Ja, det är. Hur kommer du upp dit då? Vi skulle kunna köra våran klaster på honom ju. Ja, men vi vet inte om han är... Han måste ju han kan ju stå i tornet och då träffar man inte han. Nej, men då... Skit vi då. Då får vi sticka vidare. Ja, vi har ju bilen. Ja, vart ska vi då? Fan, har vi ingen... Vi kan han snipar oss när vi åker iväg. Nej, det är sant. Han har ingenting där uppe. Fan, vi ska ha en helikopter så vi kan ta tornet uppifrån nu. Men ska jag bara sitta där i hela grisen? Ja, sitt nu där och se om man kan vinna. Nej. Nej. Oj, boss! Bra! Det måste vara den jävla grisen. Är den? Jag vet inte, kolla hårt. Ja, det var det. Ja, vi drar upp. Nej! Vem fan satte mig? Oj! Ja, du kan sitta från andra. Åh, att Lukas, lägg dig ner. Ja. Det gör vi med här bakom. Vad i helvete? Står han på bron eller? Ja, skit i att plöjta upp det då. Han står nere vid... Där. Var fan är de? Oj, ja. De var lite duktiga. Där. Nej, åh! Skämtar du? Vart är det ifrån? Ja, de är på airport. Airport. Nej, precis när jag ska skjuta. Snyggt Jonas, en till. Så ja, jag lägger precision. Där är jag. Nej, han dödar mig. Resta snabbt, jag har precision. Så inte de hinner resta honom. Han dödar. De kommer ju ta oss vid frisk. Ja, för fan. Och precision. Fuck också. Nej, fint. Det är lugnt. Jag har två skott nu. Nej, han sätter mig. De är helt sjuka ju. Ja, de är riktigt sjuka. Droppa ner då. 1, 2, 3, bilen. Vart ska vi dra då? Som vi vet innan. Det är folk överallt. Vi åker detta hållet. Jag åker höger ut här. Ska vi ta våran ghost snabbt? Alltså upp här typ. Nej, skit i ghosten. Ska vi inte ta den snabbt? Det är inga där ju. Eller? Jo, det är det. Vi går bara rakt fram. Du, kolla min pin där. Ska vi inte upp dit, dit istället? Det är lite high ground och... Ja, men det är massa folk upp vänster, va? Eller vilken är du? Alltså upp mot summit. Upp vänster? Upp summit. Nej, supplier. Nej! Jonas, ligger du safe? Ja, för fan bakom ett träd där. Nej. Nej! Jag tycker vi drar mot military alltså. Nej, men vi kan köpa Jonas. Här. Ja, här bra. Men ni har inte pengar, va? Jo, då har vi. Är du med Jonas? Ja. Helvete, vart fan ska vi landa då? Alltså vi har inga plattor eller något. Vi får dra ner här i husen alltså. Ja, vi drar ner här då. Ja, hoppa av. Nu. På olika ställen. Kom igen då. Åh, låda snälla. Ja, pengar också. Det är gubbar där. Det är gubbar överallt. Fan mig. Jag stänger den. Vad fan var det? Jag har ju ingenting. Ni får kolla ifall ni ser. Ja, det är bara du och jag nu. Det är bara du och jag. Överallt här. Nej, det är inte. De var i det stora. Där. De är där nere, Kalle. Ja. Där. Där springer Kalle. Ja, jag tar allt. Ja, de är två. Fan! Jonas, jag vet inte fan om jag kan åka ner. Nej, jag vet inte fan. Försök spring. Ska jag landa i den där uppe och slå ihjäl om tar sig? Försök slå ihjäl den här. Jag landar fan där. Det blir lite spänning. Nu jävlar, kom igen! Så ja. Vad fan ska jag göra? Alltså, vad fan ska jag göra? Vi tar massen och så flyger vi in och... Third party. Nej! Det är folk överallt som flyger ut. Alltså jag springer så jävla öppet här. Du, jag tar den här lastbilen nu. Bra Kalle, ta lastbilen. Ja. Du har lastbilen. Ja. Kom och hämta för helvete. Jag hämtar igen. Nej! Här är en annan lastbil där. Nej, de sprängde mig. Lukas, ta lastbilen och kör över dem. De sprängde mig. Kolla cirkeln. Vart är du? Ligger du i tornet? Men du kan ju vinna det. Jag är på sol. Du, akta så att någon landar in på dig nu bara. Att någon kommer in och landar på dig. Oj! Lukas, spring ner och lota för 8000 och köp tillbaka oss. Jag vill också vara med. Det är sämst. Tänk så landar någon på dig och sätter på dig i arslet. Tackar nej till det, typ. Alltså då... Nej! Det kan bli vår bästa omgång på länge. Ja, snart måste jag röra på mig. Jag tror jag måste göra det typ nu. Ja, jag får göra det. Nej. Alltså, klarar du? Du, de är under dig nu i garaget. Det var de som sprängde mig, Lukas. Full i lugnet. Och så in i husjävlet. Men, lyft! Kolla hårt dit. 10 pers kvar. Göm dig bara. Håll bara trappan. Spara på ammot. Gelis, cirkeln då. Cirkeln, kom igen. Nej! Deras jävla garage, Lucke. Nej, men vänta lite, så håll din vänster, håll röker på din vänster, då kan ju liksom ingen... Nej, men de är till vänster, jag vill gå vänster. Ja, hoppas. Då är de till vänster? Ja.
Och det är de. Ja, skjut! Bra, Lukas! Bra! Bra, Lukas! Blint! Bra! Fan, du måste ut där, ja. Helvete! Tänk på att du har två flash grenades. Fan. De är ute i höger i garaget, va? Ja. Fyra! Nej. Fyra! Vi hade tre kills var. Ja, det var det. Men det var ju bra ju. Det var ett bra game. Jag gillar bara någon. Ta era helikoptrar, dra prison. Ja, lätt för fan. Ja, men vi landar någon annanstans ändå lite, eller? Nej. Ska vi dra prison direkt? Ja, vad gör vi? Eller? Vi tar den skäven och lugnar så drar vi sen, eller? Jag tar helikoptern. Vi drar prison. Ja, vi kör skäven. Följer du med mig, Jonas? Ja. Åh, det är fler folk, helvetes. Vi landar i polishuset, Jonas. Ja. De springer ju där ute. De kommer, Jonas. Ja, vad fan, han stack. Är du uppe, Kalle? Eller? Nej, nere. Han tog... Lukas jagar. Jag lägger en patta här. Ja, jag har tre. Kom nu. Det kommer folk! Va? Vem var det som öppnade den jävla lådan, eller dörren? Kom, sickas! Landa här, Jonas. Kissen! Ja, fan, drömvapen. För vi ska åka på semester. Ja. Kolla nu, titta nu. Kommer det bara vara vi på prison, tror ni? Nej, det är full... Nej, det är fan en kung där. Det är två helikoptrar på prison. Dra förbi så kastar jag Thermite rätt i pannan på. Ja, han är där. Ja. Jag loppar upp på första platån. Jag försöker köra över fanskapet. Det är kungen. Han tar... Ja, jag träffar dem, Törnberg! Jag träffar, ja! Han är borta! Han är brekad! Vad fan är han? Hjälp mig! Var är han? Han är här på mitt håll! Kom! Var är han? Han ligger här på mitt håll! Kom! Jag kommer! Jag ser han, men han är ful som... Kom! Han dansade eller? Ja, för fan. Vad i helvete? Vilket kaos, vi tog dem! Okay. Hallå, vi har loadout. Vi drar bajen direkt. Ja, det gör vi. Jag kommer behöva loota ammo. Ja. Okej. Nej. Nej. Vi kan ju pusha dem här nere. Ska vi ta våra loadout och pusha dem? Ja, det gör vi. Vi gör det. Vi går på oss. Där är de. Ute på backen. En är nere. Ja, de står långt igen mot de andra gör de. Är han nere, Lukas? Ja, en... Kolla nu då. Vi är så jävla dåliga med den. Där sprang han. Han är Cerberus. Han tog en kung här bakom. Vi borde fan åka upp igen. Men du, Downa. Då kommer du oss neråt. Där, springer ute. Ja, downa. Ja, vi kör. Ja, vi måste pusha. Nej, va? Vad hände? Han ligger till vänster där, Lukas. Kolla om han är downad fortfarande. Tack. Jag kör höger, inget på hardpin. Kom igen, helikopter! Vart är de? De är här. Här är jag. Så, han är nere. Han sprang in här. Nej, hjälp mig. Där fick jag, ja. Kom. Där är bilen, där kommer de. Nej! Är det nere? Kör! Bra gubbar, mata dem! Han är downad. Kom igen! Jag har inga plattor, jag måste... Fuck, jag är downad här. Jag kryper runt. Oj, de är nära oss. De är ju för fan där. Kom nu. Ja, vi hoppar ju då. Ja, de pushar ju dem. Vad fan, här borde vi... Han var ju helt öppen här. De är där borta, va? De flaskar ju på så in i helvete. De är i huset där, va? Ja, han är på taket. Ser ut som. Fan, jag tycker vi ska rotera, alltså. Ja, men vart ska vi för... Nej, men ni har plattor först innan vi sticker. Annars Här. Ja, plattor. Ja, ta. Nu drar vi, tycker jag. Ja, vi inte fastar här. Ja, men är upp mot... Allt är farmland eller typ... Eller? Prison är ju bra längst bort där. Vart pinnar vi då? Uppåt prison. Jag har munitionboxen också. Eller så tar du ett hus här i mitten. Oj, de skjuter. Fönstret, akta! Nej! Vart kör vi? Höger! Alltså, vi har ingen plan. Vi måste kolla kasta i CF. Vi hoppar in i bilen och hoppas, men vi måste ha någonstans att dra. Fan! Det här var inget bra av oss. Ja, men vi känner så här, det måste hända någonting nu. Skulle bara stuckit att en ny position. Mitten. Längs i mitten. Det är vänster.
Alltså... Vi fastnar för länge hela tiden. The high ground för det. Ja. Och typ bara till berget där vi inte har någon lånat. Vad fan, jag ser ju inget för att det är så jävla dimmigt. Ja, det här är ju tokkört. Höger. Nej, sorry, det var någon annan. Så, fan vad gött. Nu kör vi en sista. Välkommen tillbaka till Gaming-kanalen. Det är en kanal där vi inte tycker riktigt om wins, utan vi kör lite längre ner, kanske 47 plats. Kom igen nu, gubbar. Allihopa, alla ska vara med. Håll ihop. Jag är stendörd. Fuck, jag har inget vapen. De är här, Lukas, andra sidan. Ja, låt dem komma upp. En dörrad. Går han utsidan eller? Han sprang upp på detta. Var är de? Jonas, de är här. På mig, Jonas. Var är de? Han rassar nu, Kalle. Upp eller nere? Nere nu. Längst ner. Fan vad de smög bra där alltså. Är det många dagar där? Är det själva? Vad sa du? Är du kvar där nu? Ja, det är en kvar. Jag har den sidan så jag springer runt till er. Ja, han har nog redan hunnit, Kalle. Nej, jag dödar. Så ja. Fan vad gött! Bra! Så sug med dig. Ja, ska vi se om vi kan... Är det med sådant incoming? Där borta. Är det? Ja, vi tar dem. Ska vi pusha eller jag går vänster? Han gick vänster om huset, gjorde han. Gör det? Ja. Där är han! Vänta! Han är jätteskadad. Vart är jag? Han är här. Vänsterdelen här. Ja. Ligger han inte här bakom? Jo, han gör det så här riktigt bra. Vad fan, bra gubbar! Så ja! Vad fan har vi en buy station här? Vi rör oss dit då. Ringa här. Jag köper. Ja. Jag drar den här bak. Vad behöver vi? Vi har en del... Nej! Jag tog fel! Va? Ah, skitsamma, jag tog Ghost, men jag har ingen sniper. Vad ska vi köpa? Vi har en del pengar. Kom en bil! Gör mer! Bra, han springer öppet! Bra. Jag bräcker med graven! Vad fan! Han har vi, han ligger bakom berget. Det är gubbar där borta. Jag dövnar han. Ja, bra, död. Snyggt. Där kommer en gubbe in också i luften. Kom. Loadout, de går på loadout. Flera stycken. Fan! Ja, dövnar. En ligger bakom berget där. Ska vi, ja, vi kör loadouten eller? Ja, är det en ghost? Ta ner en ghost också då. Ja, fan också han på släpet. Han kör iväg, vet du. Vad gör vi nu? Vi drar upp igen eller? Upp. Ska vi det? Utanför cirkeln? Ja, eller om vi längs med berget upp höger här framme, eller vad gör vi? Vi måste få härifrån lite. Ja, här kan vi inte vara. Vi får ta i skogen upp. Kom en bil. Ja. Ja, träffa han. Han har bara... Snyggt! Fan vad snyggt! Team White! Ja, här står vi rätt bra. Ja. Fan kan man ha... Här. Ja, vi är fan mitt i cirkeln ju. Vi borde typ ta den bountyn. Du, ja, vi tar bountyn på vägen. Ska vi det? Så har vi koll på dem. Kullen är ju absolut bäst. Det är bra om alla står i en triangel nu så att vi har koll på tre håll. Ja. För här kommer det komma gubbar. Nu kommer en kung också. Är det bil? Ja, det är det. Kommer i full jävla kareta. Han är på väg upp hit, vet du. Nej, han är på väg hit upp. Oj. Gubbar. Har du sett han kör över oss? Nej, han kör inte. Där är han. Ska vi ta han? Ja. Men vänta, skjut inte förrän han står still. Nu, han kommer på mig. Alltså... Ja, han körde mig. Han körde över två. Åh, Lukas börjar nästa. När han kommer, det är inte sant. Snyggt! Fan vad bra, Lukas. Oh. Jag är bakom dig. Jag sprang ju skulle ta skydd bakom trädet. Tack, Lukas. Nej, lugnt, brorsan! Han är fan ett bra vapen, alltså. Varför skulle han liksom... ensam? Ja. Vi får inte dö på det sättet nu, alltså. Nej, där kommer en till. Fan vad dåligt. Han är långt bort. Ska vi gå ner till Fire Station, eller? Men vi hoppar ner till lastbilen sen, va? Så vi kan hoppa nu? Ja, jag tänker också. Jag tror det är dags. Oj, här var loot på taket. Oj, det är massa loot här inne. Ta så du har plattor och allting. Det är olotat där, grabbar. Ja. Ge oss en jävla precision. Åh, vi har cirkel.
Precision, jag fick precision. Du fick precision? Ja. Och jag sa ge oss en precision. Hur kommer man upp på taket? Oj, upp på taket för helvete. Var det? Har de sikte på dig därifrån eller? Nej, jag vet inte. Nej. Jag ligger bakom den. Nej, då kommer vi höger. Far om för helvete. Han ligger bakom stenen, Lukas. Ja, skilja. Lukas. Bra. Lukas, skynda dig. Jävlar. Hur kommer jag upp då? Jävla pilbåge. Ja, men slå dig runt och så stegar du. Skynda dig. Du kommer gasen, kom igen. Nej, ska vara tidigare. Skynda. Där ja. Kom igen! Nej, jag kommer inte klara det. Okej, att han ska igen, vad fan händer? Ja. Nej! Var är du? Nej! Jag måste ta bilen och snipa mig. Oj! Lite sand! Luften. Ja, men man, det sitter lite klart där. Kom igen, Kalle, du löser upp. Åh, för helvete, Kalle. Ja, det är bara att... Vart ska jag köra? Jag bara kör runt. Gå på Baj då. Här är något vänster. Ja, då har ju fan 7000. Ja, men de är här till vänster. Alltså, fan, få tag i 1000 spänn till, Kalle. Mappan! Det var någon jävel där. De är på taket. Var är de? Fuck! Jag skulle köpa in! Det var allt för idag. Ja. Fan, det var bra game. Men vad fan, vi var ju relativt nära. Nej. Oh, ja. Tack för att ni kollade. Nästa gång är det fan en win. Vad säger ni om jag säger Petssons hyvel har blivit stulen? Petssons? Och jag sa hyveltjuven. Can you hear him with... Kan du lista ut vem det var? Mm. Nej! Tjuven hade något randigt på sig. Alltså jag hatar fan Findus alltså. Vadar du? Jävla hycklare. Findus har ju sett hyveltjuven. Varför ska jag gissa vem fan det är då?